In today's episode of Railers Play, Nordic Sustainable Startups. How difficult is it for startups to get funded? Is Europe lagging behind in innovation and research? What does 2025 look like for green startups? Stick around for this interview to learn more. Blir 2025 året då gröna startups trotsar lågkonjunkturen och driver omställningen framåt? Vi står som ni säkert vet mitt i en tid av ekonomisk osäkerhet, globala konflikter och politiska förändringar. Allt detta skapar då osäkerhet för många investerare. Men det finns också stora möjligheter för gröna startups med vision om en hållbar framtid. Det finns nämligen massor med pengar att få om man vet vad man ska leta. Och idag ska vi faktiskt få vägledning i just detta ämne av Lovina Lundström, vd på EIT InnoEnergy Scandinavia, som visar hur man då ska navigera i det här landskapet och hitta finansiering som gör skillnad. Välkommen till Railers Play, Lovina. Tack så mycket. Mycket trevligt att ha dig här. Jag tänkte vi skulle börja med att konstatera att du har gjort ett spännande vägval i din karriär. Efter en lång tid på Svenska kraftnät så är du nu vd då på EIT InnoEnergy Scandinavia. Berätta, vad är det här företaget och vilket är ert uppdrag? InnoEnergy stöttar och investerar i early stage startups och väldigt tidiga bolag inom green tech inom Europa. Just för att sätta fart på energiomställningen. Och det är ju kapital, nätverk och expertis som många av de här bolagen behöver. Och det är den vi tillhandahåller för dem för att kunna bli så framgångsrika som möjligt. Och hur har den skillnaden varit jämfört med Svenska kraftnät, resan där? Svenska kraftnät är jag väldigt stolt över och den resan vi gjorde, vi började där för 6 år sedan och tack vare fantastisk kompetens så finns där som gjorde också stor förändring från att bli mer utåtriktad, ta in olika kompetenser men också att inse att man spelar en otroligt central roll i energisystemet i Sverige, i Norden och i Europa. Vi konstaterade innan intervjun här att fokuset på Svenska kraftnät har ju blivit ett helt annat i takt med liksom energikriser och annat och politisk instabilitet runt om oss och sådär. Så att, och gjort det väldigt bra tycker jag. Ja, intressant. Ja. Men du, tillbaka till InnoEnergy. Alltså, ni bildade 2010 och finansierades då till stor del av EU-kommissionen. Till och med förra året ska jag säga. Men nu är det då privata pengar som finansierar. Hur har den här förändringen påverkat er från EU-pengar till privata medel? Ja, det är helt rätt att 2010 då startade EIT 9 olika knowledge innovation communities, varav InnoEnergy var en. Och man fick uppdrag, eller missionen var att skapa mera jobb och driva en hållbar och framgångsrik omställning i energin. Man sa också från början om ungefär 14-15 år behöver alla vara självständiga och egna privata ägare. Och det har skett successivt. Så det hände inte bara förra året. Det har gått ner deras bidrag och så har andra bolag klivit in. Så nu har vi en väldigt bra mix av ägare. Universiteten är kvar från starten. Så för Sverige är det KTH och Uppsala universitet till exempel. Fått in flertal finansiella delägare som Société Générale eller Santander eller ING Bank. Men framförallt har man fått in strategiska industrier. Stena, Volkswagen, Schneider, Capgemini, Siemens. Och det gör att man kan utöka ekosystemet som vi då har för hjälp för våra portföljbolag igen. Du är då vd för avdelningen Scandinavia då. Ja. Och det finns ju då runt om i EU andra motsvarande bolag då och du har kollegor i dem såklart då. Men hur ser samarbetet ut? Låt oss säga att ni sniffar upp ett intressant företag här i Sverige. Ja. Finns kraven då på att få medel då att man då även riktar sig inom övriga EU då? Ja. Eller? För det är nog att man jobbar inom klimatomställningen, att det finns en marknad och det finns en möjlighet för det här bolaget. Men också att man har expansionsplaner inom Europa. Och då har vi Iberia, Benelux, Frankrike, Tyskland, Centraleuropa. Och vi har ett väldigt nära samarbete. För vår styrka är just att vi har lokal kompetens men jobbar europeiskt. Så har vi ett bolag som startade i Sverige. Gör man upp plan och så, vi vill gå in i Spanien och Portugal. Och då tar jag kontakt direkt med min kollega i Spanien och frågar honom. Och han känner nätverket och han känner regeringen och han känner olika investerare och han känner markförhållanden. Och det är underlättande och oerhört för de här bolagen som vill expandera till andra EU-länder. Så kommer man in under ett paraply då kan det dels handla om pengar och det kan handla om kontakter och viktiga politiska kontakter och akademiska kontakter och näringslivskontakter då. Ja, när ett bolag kommer in i vår portfölj då har man olika workshops med dem för alla har olika behov. De är superbra på sin grej. Men oftast, eller ibland så saknar man då kontakter med kommissionen eller med medlemsländer. Man behöver hjälp med att göra applikationer. Man har ingen koll
så djup koll på vilken marknad, så marknadsassessment, även då hitta rätt personer när man ska växa, göra en governance-struktur, men även hur sätter man samman en bra styrelse till stöd, hur får man in kapital, tekniska utredningar som man också... Så det är en ganska stor palett med olika möjligheter som anpassas då till respektive bolag. Inget är det andra likt, men många har stora behov i olika områden. Kan det variera hur länge man kan få stöd av er och så? Eller är det... Så länge man är i vår portfölj så får man stödet. Ja. Sen tittar vi också på att många av våra bolag har blivit mogna, stå på egna ben, och de behöver inte den här supporten längre som de behövde från början. Nej. Och då tittar vi på, finns det någon annan ägare som kan ta över vår del? Så då gör vi vår exit och ser till att en annan strategisk ägare kliver in istället. Mm. Hur skulle du säga, lite generellt såklart, hur det har gått? Det har gått bra tycker jag. Vi har strax under 200 olika bolag i vår portfölj inom 7 olika tematiska områden. Och det är bland annat lagring, det är mobilitet, det är cirkulär ekonomi och så vidare. Så har man de olika områden som också olika kompetens vi kan stötta dem med. Och vi har en stabil portfölj. Mm. Kul att höra. Det pratas ju mycket om att Europa då halkar efter Asien och USA när det gäller innovation och forskning, och att EU måste liksom steppa upp och samla sig för att hänga med i det här racet. Jag intervjuade nyligen SKFs vd Rickard Gustafsson som uttryckte oro för detta, men det finns ju många andra som gör det här också. Håller du med om den bilden? Nej, det gör jag inte alls. Utan det som är själva, precis som Gustafsson säger också, EU är stark tillsammans. Jag kan ta ett exempel med OS som var i somras. Man brukar ju titta på olika land, hur många medaljer man fick. USA fick 126 medaljer som blev etta. Och Kina fick 91 medaljer. Och så olika länder. Men samlar man EU som är jämförbart med USA tycker jag, 301 medaljer. Och det visar det stora försprånget vi har. Så tillsammans är EU mycket starkare än varje enskild medlemsstat. Och det är innovation och forskning, så anser jag fortfarande att Europa är ledande. Skillnaden med Kina och USA, det är dels massiva centrala stödprogram. 2008-2009 man TARP i USA för att stötta bilindustrin. Tesla fick väldigt mycket pengar till exempel. Helt korrekt. Det har vi inte i Europa. Och då halkar man lättare efter. Så stödprogram skulle du i så fall efterlysa, att EU samlar sig och kanske har mer den typen av åtgärder? Då? Ja, precis. Både på EU-nivå men även på medlemsstatsnivå. Men problemet är väl att EU, det är ju en sammansättning av flera olika länder, ibland av olika viljor och så vidare. Så det kan ju då möjligen vara den svaga punkten i det här då, kanske. Men vi är ju väldigt beroende av varandra också. Ja. Tittar vi på Tyskland som vi pratade om innan, som vi inte vet vart det kommer att hamna. Det var en väldigt stark motor för Europa. Om det inte går bra för Tyskland så påverkar det andra europeiska länder också. Så vi får aldrig glömma bort att vi är beroende av varandra och blir mycket starkare tillsammans. Ja, intressant perspektiv där, Lovina Lundström. Jag tänker en annan sak som det pratas väldigt mycket om, det är ju den stora enorma gröna satsningen som görs framförallt i norra Sverige då, som är omskriven i stora delar av världen skulle jag säga. Men tror du att Northvolts kris kan påverka, alltså att investerare kanske tvekar på vissa delar av den gröna omställningen och säga att man håller tillbaka pengar till startups kanske, eller vad det nu kan vara då? Nej, vi har inte sett det alls, tvärtom. Nej. Vi har andra bolag i vår portfölj som jobbar inom batterier, nyutveckling, och de har fått finansiering. Så vi har inte sett den effekten. Dessutom så är det industrin som driver den gröna omställningen. Har du inte ett lågt CO2-avtryck så finns du inte längre. Så alla måste titta på nya möjligheter inom energiomställningen. Men hur tycker du att Sverige ligger till som innovationsland annars då? Riktigt bra. Det kom en rapport från Mario Draghi i somras. Det är kring EU, men ändå. Där han lyfter fram just Sverige som innovationsland. Inte minst genom att man är dubbelt så produktiv och man har en hög nivå av innovation. Och också som ett föredöme för hela Europa. För att man har tydlig långsiktig reglering och man har en offentlig-privat kombination. Vinnova till exempel. Man har omskolning och kompetensutveckling. Och hela den modellen behövs för att kunna förbli ett innovationsland. Så att jag vågar påstå att Sverige leder fortfarande
Det låter ju positivt det också. Det kommer Absolut. många positiva besked idag, Lovina. Men det är mycket positivt. Ja, vad bra. I en tid av osäkerhet och mycket precis. annat. Men du, det finns ju också, om jag har förstått det rätt, massor av pengar att söka då för innovationsbolag. Och det kanske är inte helt lätt att hitta. Eller det är inte helt lätt att hitta. Och en del är kanske för dåliga på att söka också då. Men ni har ju skapat något på InnoEnergy som kallas för One Stop Shop för att underlätta det här. Berätta. Det var ett uppdrag vi fick av kommissionen. För kommissionen noterar att man har väldigt många olika fonder och sätt att kunna bidra med pengar och stöd. Och när året är slut så är pengarna kvar. Och då frågar man sig, varför är det så? Och det är oftast för krångligt, svårt att hitta. Så One Stop Shop är att man samlar in all information från bolagen, samlar in all information från de olika fonderna och gör en matchning. Det kan man säga, men här har ni chans att söka och chans att få. De här är det bäst att glömma bort, inte mer relevanta. Så det är One Stop Shop. Och det är inom European Battery Alliance som vi har industrivärdekedjan. Framförallt inom batterier. Och förhoppningsvis kommer det att hjälpa våra bolag och andra. Men vad har du att säga till de som lyssnar på det här nu och som säger, men jag sitter ju på en bra idé, jag har start för, och så söker man finansiering. Hur ska man gå tillväga då? Jag kan ta kontakt med oss. Man har också Vinnova, till exempel Energimyndigheten lite närmare i Sverige, som har väldigt många fina program för att stötta. Och de har också en rekryteringsprocess som är väldigt transparent. Så där finns det många möjligheter redan idag. Du, men alltså... Det är ju en sak att vara en bra entreprenör eller sitta på en bra idé. Men att ha då en bra idé är ju då, som jag sa, en sak. Men entreprenörskap, det är ju också väldigt viktigt. Alltså, det finns ju många grenar som man måste kunna sitta på. Håller du med om det? Alltså att det räcker inte bara att vara bra och ha en bra idé, så att säga. Nej. Exekvering är väl avgörande för entreprenörskap. Och det är den man måste ha. En förmåga att ändå kunna vara närvarande och händerna på marken idag, fötter på marken idag, men även blicken framåt. Vart är vi på väg och jobba stenhårt för det. Den största utmaningen vi ser i våra tidiga startups är att gå från en verksamhet till skalbarheten. Så det steget är oftast störst för bolagen. Så där behöver man också den här exekveringen. Och vara ganska bra på nätverk är väl också en bra fördel, va? Nätverken är fantastiskt viktiga och det är därför vi pratar mycket om vårt ekosystem. Dels med våra delägare, med andra bolag som jag har knutit an till InnoEnergy. Så att man lättare kan få kontakt. Och det är också viktigt då, vi gör varma introduktioner. Så du får inga telefoner med mig, utan jag sätter upp ett möte där jag också är med. Och startupbolaget, så man får en varm introduktion. Och samma sak med EU-kommissionen. Det hjälper oerhört mycket. Intressant. Mycket hjälp att få, alltså och det vet ni nu om ni inte visste det innan i alla fall. Då. Du, sista frågan här. Många tror då att 2025 kan bli ett ganska skakigt år. Det blir en ny president i USA. Det finns krig och det finns konflikter. Och det ska ha ett otroligt avgörande förbundskanslerval i Tyskland till exempel, som du själv sa, Europas motor har varit länge. Allt det här kan ju påverka hur det går för konjunkturen och även investeringsviljan då. Vad tror du om 2025? Ja, världen har onekligen sett bättre ut än nu. Det finns många mörka moln, krig i vårt närområde, oberäkneliga globala ledare. Men å andra sidan, det blir alltid möjligheter ur en kris. Så det finns alltid, man föder alltid nya tankar under en kris. Och jag hoppas att även så kommer bli fallet för 2025. Jag hoppas att du har rätt. Det var väldigt trevligt att träffa dig och spännande och lärorikt, skulle jag säga också. Och det hoppas jag att ni också tycker. Ni har alltså precis lyssnat på Lovina Lundström som är vd på InnoEnergy heter det, Scandinavia. Och få tips om hur man kan få pengar och hjälp i övrigt om man då är en ny grön startup. Så att hoppas ni tyckte intervjun var intressant och håll koll, för snart kommer det fler intervjuer. Hej så länge!